mina damer och herrar, hjärtligt välkomna till Tivoli P. Kom närmare, stig på. Här har ni Tivoli P. Här har ni Tivoli P. Det är att ge er världen som kom på P. Och jag vill påpeka det, att allt som ni nu får se, det börjar på bokstaven P. Just det, det är ett P. Ni ser bredvid P. Vi har en smårutig panter, 10 små skäggiga panter och en kamel som kan rapa, samt en bit i apa. Vi har så mycket att ge, för vi har så mycket att ge. Men framförallt ska ni se den festliga clownen på P. Hej, det är jag som är pajasen Peppe. Jag är Tivolins gladaste Jeppe. Jag jonglerar med bollar, grimmarserar och trollar och gör allting som lite grann knäppe. Jag balanserar på linor och vajer. Och på mig brukar de kasta pajer. Men jag klarar mig alltid med nöd och näppe. Den peppiga pajasen Peppe. Ja, det var pajasen det. Han kan få alla att le. Men vi har mera ändå. Kom hit, kom in och stick på. Vi har så mycket att ge, för vi har så mycket att ge. Och framförallt ska ni se promenad, blåsorkester på P. Hej, det är jag som är pampiga pompom. Det är jag som går först ut av dem som spelar i vår orkester och med tjusiga gester dirigerar jag vårt filibombo. Vi har piccola, flöjter och pukor, uniformer och små pickelhuvor. Och de spelar så vackert så man tycker om dem. De spelar med pampiga pompom. Pompom kära publik och hennes pigga musik. Och det är något sensationellt här i vår Tivolitet. Vi ger er just precis det, för vi ger er just precis det. Ni absolut måste se en pratande goja på P. Papagena och min papegoja. Goja, Pippi kan prata och stoja. Hon kan göra små konster. Jag kan lita ett monster. Hon kan dansa och sjunga och skoja. Vet du vad jag kan göra mera? Jag kan blanda ihop vatten och lera, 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 lera. Och vad blir det av det då? Jo, du länka moja. Som passar en pratande goja. Här har ni Tivoli P. Det var ett nöje att ge er världens topp på P. Med Pippi, Pompom, Peppe och allting annat på P. Och nu så ska ni få se femmaste bokstaven P. Just det, P.